Første randen. Boks. Hassan, gå din! Hassan, gå din! Opp på garden, Hassan! Ja, rulla, rulla! Rulla! Bra, Hassan, kroppen! Dansa, Hassan! Dansa och rulla! Upp på garden! Garden! Upp på garden, Hassan! Hassan, garden! Garden! Mig små! Hassan, garden! Hassan, orde! Det är bra, Hassan. Garden, Hassan! Hassan, garden, garden! Hassan, garden! Bra, bra! Stå där, ta dig ner! Jag jobbar! Bra, in, Hassan! Bra, först, bra, Hassan! Hassan, jag jobbar! Hassan, höger, vänster! Fortsätt framåt! Här, jag vann en. Sot kakan, han har slagit klart! Hassan, vänta inte. Gå in själv. Hassan, låt inte honom vila. Hassan, gå. Oli, du filmar min match, va? Nej. Ja. Det här var bra. Hassan, går du upp? Säg en sam. Andra ronden. Box. Bra, Hassan! Upp på garden, Hassan! Upp på garden, Hassan! Upp på garden, Hassan. Hassan, över på himla och isra urja. Himla och isra urja. Vi går med fötterna, hela tiden. Dansa, Hassan. Dansa, Hassan. Kom igen. Hela tiden. Hassan, låt henne irta. Stopp. Box. Jag var på en lycka. Upp på garden, Hassan. Stopp.
Hassan. Ja, det var så. Han lyssnar inte. Ja, min son. Va? Ja. Säkerhetsam. Bredder om den. Hassan upp på garden. Och himna och isra och häl. Box. Alliga. Upp på garden. Rakt ut. Upp på garden, Hassan. Upp på garden, Hassan. Upp på garden. Stopp! Lukas. Box. Låt خليه يرتاح. Upp på garden, Hassan. Stopp! Lukas, box! Jobba nu med vänster och höger. Upp på garden, Hassan! Raka slag, kom igen! Upp på garden, Hassan! Kom igen! Bra, Hassan! Bra! Upp på garden! Matna, upp på garden! Jobba fötterna, Lukas! Jobba fötterna! Det är bra, Hassan, orka hela vägen! Bra. Hassan, gå och hälsa på. Här fick Hassan Abed Hasan 26 poäng. Lukas Andersson 24 poäng.